Det tål inte så mycket. Alltså den här var effektivare än minigen. Jag dödade ju hon så här. Den här är ju splash. Okay.
fram här. Ja. Okej. Okay. Ja. Det är svårt att skjuta på höjden. Det är lättare att skjuta ner. Hostiles attacking Bravo 1. Our defenses in the sector are holding. Hello, what am I supposed to say? Watch out!
detected. Han springer runt. Där är det. Det var ju två bara. Jag fick två. Ja, det var det. Det är en tank. Objective captured and secure.